Edlund slår sin straff. Starkast. Kristoffer Fagerström med sista lirkandet här. Kjellson. Wikblad. Sätter sin. Ja, den går upp. Hämmenäinen. Och den klar. Ska följa den här straffen först från Finland. Och den sitter Sverige och Finland på söndag. När Martin Johansson kliver fram för att slå den här straffen. Och oj, vad han sätter den. Spelar ju också, ska sägas. Vi ska kolla den här straffen först. Och den blockar. Fagerström då. Får ingen bra träff alls, men den sinker ändå in. Sverige och Finland till VM-final på söndag som sänds här i SVT. Och som vi var inne på tidigare, många fina prestationer har vi fått sett. Många fina aktioner. Är inte målvaktsräddningar så har det varit individuella prestationer och fina dragningar och så vidare. Men de här lagen möts ju igen i...